definitely there's a Swedish style, but what is it exactly? It's a lot harder to say. När någon gör något för första gången, det är en helt annan sak än när någon bygger vidare på något som redan existerar. Och där tycker jag att de där fyra personerna, de är speciellt viktiga för den skandinaviska jongleringen. Jag tycker inte nordisk jonglering är kult eller sekt av något slag. Jason Garfield gör en bra grej. Det är för mycket dåliga coverband inom jonglering. Är jonglering sport eller konst? If you ever ask anyone that's not from Scandinavia why they're here, and they don't say beautiful girls, they're lying. Hey Tony. Hey. Why did you come to Sweden?